Och då är vi på paragraf 16, svar på interpellation från Tobias Hammarberg, Folkpartiet, om handlingsplan för kvaliteten i välfärden kan höjas samtidigt som löftet om sänkt skatt infrias. Kommunstyrelsens ordförande Mary Wasberg, Socialdemokraterna, lämnar svar. Ordförande, ledamöter och åhörare. Thomas Hammarberg, Folkpartiet, har i en interpellation ställt ett antal frågor rörande skattesatsen i framtiden. Jag vill lämna följande svar. I början på 90-talet var Haninge i en allvarlig ekonomisk situation, en allvarlig kris. De som var aktiva i politiken då fick verkligen på nära håll se hur den välfärd kommunen erbjöd var allvarligt hotad. Moderaterna, Socialdemokraterna och Folkpartiet tog då beslut att höja skatten med 1 krona för att på så sätt kunna rädda kommunens ekonomi. Det hängde även ihop med både de krav som bankerna ställde på kommunen och de krav som staten sedan ställde på kommunen för att de skulle hjälpa kommunen ur krisen. Den skattehöjning som genomfördes då var ett bra exempel på ett brett politiskt ansvarstagande. Det var också rimligt att utställa ett löfte om att sänka skatten när ekonomin så medgav. Under större delen av 90-talet fick kommunen hålla hårt i pengarna och det var en svår tid där stora nedskärningar och skattenivån blev det enda verktyget för att rädda kommunens framtid. Socialdemokraterna och Folkpartiet arbetade trots dessa utmaningar tillsammans vidare för att sänka skatten och lyckades, som interpellanten själv skriver, göra detta med 25 öre 2 gånger, totalt 50 öre i början av 2000-talet. Tyvärr var vi också tillsammans tvungna att höja nivån igen några år senare och vi kan med stor säkerhet fastslå att om dessa saker inte hade genomförts hade kommunen i dagsläget inte stått så stark som den gjorde i början på 2000-talet. Ännu idag lever vi med de beslut som fattades under 90-talet. En av dessa var den skattehöjning som genomfördes för att rädda arbeten och kommunens service. Frågan om Haningebornas skattenivå är alltjämt mycket viktig för Socialdemokraterna. I grunden så handlar ju frågan om finansiering av den verksamhet och välfärd som kommunen levererar till sina invånare. Och skattesatsen kan inte tillåtas vara ett självändamål i sig. Vi förtroendevalda måste alltid väga behovet av resurser till den offentliga verksamheten såsom skola och omsorg gentemot kommuninvånarnas privatekonomi. Vi ser idag att kommunen har stora utmaningar framför sig. Haninge växer så det knakar, vilket å ena sidan innebär glädje över nya invånare, men också att behoven ökar. Inom de närmaste åren väntar investeringar i verksamheter runt om i Haninge, inte minst i Vegastaden. Och jag är övertygad om att vi gemensamt kan konstatera att kommunsverige också har fått fler och mer komplicerade uppgifter under de senaste decennierna. Haninge utgör inget undantag. Precis som Tobias Hammarberg påpekar i sin interpellation så yrkar vi socialdemokrater på en handlingsplan i samband med förslaget till skattesänkning 2011. Då, precis som nu, gör vi inte avkall på framtida förändringar i skattenivå att de ska göras med ett stort mått av försiktighet. Vi är inte beredda att offra Haninges barns framtid för lättvindiga beslut. Vad framtiden innehåller är troligen lika dunkelt för interpellanten som för undertecknad. Samarbetskoalitionens hållning för mandatperioden framgår av presenterad och beslutad politisk plattform. Och med hänvisning till ovanstående hemställer jag att kommunfullmäktige beslutar att anse interpellationen besvarad. Då är nästa talare Tobias Hammarberg, Folkpartiet. Tack, herr ordförande och alla andra här i rummet och ni som lyssnar. Tackar också Mary för svaret. Det är ett långt svar. Det är naturligtvis så att en sån här fråga kräver ett ganska långt svar och genomtänkt svar.
Jag är fortfarande när jag läser det lite bekymrad naturligtvis, eftersom svaret på frågan knappast ryms i det som jag har fått i bort här. Eller, det är flera frågor. Till exempel det här löftet som ni avgav 2010. Hur ställer ni er till det? Det svarar du inte på, men att vi är lite vaga ordalag och säga att ja, vi ska inte fatta några snabba beslut eller någonting sånt. Det är gott det naturligtvis. Men fortfarande så var det så att vi innan hade gått ut med att ni ville sänka skatten. Och så möjligheter till det. Jag frågar en gång, vart gör ni, eller hur tänker ni kring just den biten? Har vi sänka skatten? Har vi det som mål den här mandatperioden? Eller har vi det inte? Är det så att de här alla 155 olika förslagen som ni har, det ni kallar för, vad är det, 150 stycken olika prioriteringar, tack. Någonting sånt som jag har räknat ihop här i er politiska plattform. När de ställs mot varandra, kommer det ge utrymme till att infria det som ni har sagt tidigare till väljarna? Att när ekonomin tillåter så ska vi jobba mot att sänka skatten. Jag känner att det rimmar väldigt, väldigt illa med, mellan det löftet och mellan det som ni har presenterat tillsammans i er enormt. Jag kanske använder ordet svulstiga politiska plattform med mängder av stora satsningar. En annan fråga. Det är kring den här handlingsplanen. Det är det som är själva huvudfrågan som jag ställer. Kommer ni att ta fram någon sådan för att värna välfärden? En förbättrad välfärd. Går det hand i hand med det här målet som ni tidigare har uttalat, eller löftet att sänka skatten? För mig är det en väldigt, väldigt viktig fråga att svara på, både som en del här i kommunfullmäktige, men också som en medborgare i kommunen. Och jag tror att det är väldigt, väldigt många andra som också känner att det är faktiskt inte helt oävet att ställa den frågan och få svar från den styrande koalitionsmajoriteten. Så jag är inte fullt nöjd med det svaret som jag ser här framför mig. Jag tycker att det är mycket otydligheter fortfarande i det. Jag skulle också vilja ställa frågan hur vi tänker kring, eller hur de nu styrande tänker kring det här med vilka är det som har rätten, att den moraliska rätten att bestämma över sina egna medel. Kan vi flytta makten från människor genom skattehöjningar till kommunfullmäktige? Självklart har vi den rätten när vi har och så vidare, det vet jag. Men är det inte så att vi borde lita på våra medmänniskor, att de faktiskt fattar kloka beslut i sin vardag och klarar av att hantera sin egen ekonomi i väldigt, väldigt hög utsträckning? Och att vi måste vrida och vända på kronorna här i kommunen innan vi fattar beslut om någonting annat. Så, ja, tack Mary Wasberg, men jag ser massor med problem, framförallt inför de stora investeringar som ni pratar om som ska göras här framöver, och samtidigt som ni inte då svarar på frågorna egentligen i det här svaret som har getts. Skattesatsen kan inte tillåtas vara ett självändamål i sig. Jo, jag tycker nog att den på våra relativitet är viktig, hur vi bestämmer över andra människors rätt att själva fatta beslut. För det är faktiskt det vi gör. Vi tar makt ifrån dem. Och, ja. Så, nej, men med det sagt, jag är rätt besviken av det här svaret. Jag tror att det finns mycket, mycket mer övrigt att önska kring den här biten. Då är det bästa.
på talarlistan Martina Mossberg, Moderaterna. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och om vi nu har några åhörare kvar. Timmen börjar vara lite sen. Ja, jag måste säga att jag instämmer med Tobias Hammarberg och Folkpartiets oro. Jag hade, tror jag, hoppats ändå att det någonstans i svaret skulle skymta något litet hopp hade jag. Att Socialdemokraterna ändå skulle stå fast vid det löfte som man då på 90-talet faktiskt gav till Haningeborna. Man höjde skatten rejält. Det var säkert alldeles nödvändigt utifrån den situation kommunen då var i. Så som jag har fått att berätta, att jag har inte kollat upp det, men det var ett gemensamt löfte från flera partier att faktiskt återställa skatten. Och nu så har vi att läsa i plattformen att nej, några sådana ambitioner har man inte. Sen kan jag i och för sig hålla med om att det här med att sänka skatter, det måste vi göra försiktigt, för vi ska fortsatt ta ansvar både här och nu och långsiktigt för kommunens ekonomi och för det vi tror att, eller vi vet att Haningeborna efterfrågar i form av service och kvalitet i den. Men det blir väldigt, väldigt otydligt och någonstans så känns det ändå som man vill inte vara tydlig med det här. Då skriver man så här i interpellationssvaret. Samarbetskoalitionens hållning för mandatperioden framgår av presenterad och beslutad politisk plattform. Det är vad det står. Och då undrar jag om alla Haningebor där ute, de som kanske då lyssnar ikväll, vet om vad det faktiskt står där? Nej, det vet man inte. Och det här är väl för att någonstans lägga en liten skugga över vad det faktiskt står. Och jag försökte hinna slå upp den, men om jag kommer ihåg rätt så står det att skattesatsen är inget mål utan ett verktyg. Och det, mina vänner, det andas skattehöjningar. Och vet ni, i den region vi lever i så är också att ha en skattesats på en hyfsat låg nivå någonting som utgör en attraktivitet för kommuner. Ska vi fortsätta arbetet med att göra Haninge till en riktigt, riktigt attraktiv kommun att bo i, då kan man inte ha skattesatsen som ett verktyg. Utan då måste man jobba benhårt för att hålla kvalitet i den service Haningeborna har rätt till. Men också göra allt man kan för att hålla skattesatsen så låg som möjligt. Då är nästa talare på talarlistan Raffi Silvin, Vänsterpartiet. Varsågod. Ledamöter och åhörare. Jag tänkte, jag hörde lite av bland annat Tobias ungefär att skattesänkning är ett mål, verkar som. Och där tänker jag, vi måste kanske tänka en gång till, och sen hörde jag Martina Mossberg att vi måste vara attraktiva för att kunna locka folk och företag till Haninge. Så kan man ju resonera, absolut. Den ena sidan, och andra sidan. Jag tänker att skattemedel bör vara ett medel, inte ett mål för sig. Så skatter har vi för att vi behöver satsa på vår välfärd, inte minst. Jag tänkte, vad kan Haninge konkurrera andra kommuner med? Inte att genom att sänka skatt och inte minst tänkte jag, så att det är både Tobias och Martina, ni har ju det kommunen i 8 år. Ni vet vad ni har lämnat efter er. Ni vet skolsituationen, hur den ser ut nu. Så utifrån det så ändå försöker ni
Ja, vi ska konkurrera med andra kommuner och sänka skatt istället. Kanske konkurrera med andra kommuner att bygga fler bostäder, erbjuda bättre välfärd, erbjuda konkurrera inom att, genom att ha bättre skola för Haninges elever för att locka kanske folk i Haninge. Det är inte så man tänker. Alltså, målet är att sänka skatt i vilket pris som helst. Och det säger mycket om hur ni har jobbat de här 8 åren och det tycker vi verkligen synd. Att skatt bör vara ett medel, inte ett mål. Man, när man behöver skatt för att satsa på det som kommunen och kommunens invånare behöver, då ska man ju ha det skatt som behövs. Och Vänsterpartiet har yrkat att ha utgått från skattesatsen som var 2010, vilket vi skulle ha extra resurser att satsa på kommunens välfärd. Så får man till Silvien, vi har flera repliker på dig. Först ut är Martina Mossberg, Moderaterna. Tack för ordet. Ja, Nappi Silvien, vi är väldigt medvetna om vad vi lämnar efter oss. Vi lämnar efter oss en kommun som på många sätt blomstrar. Det har blivit attraktivt att bo i Haninge kommun. Vi har detaljplaner framme. Det finns gott om möjligheter att bygga bostäder. Och det byggs bostäder i Haninge kommun. Vilket det under väldigt många år inte gjorde. Vi har sänkt skatten med 30 öre den här mandatperioden, eller den föregående mandatperioden. Och vi har satsat på vår välfärd. Vi har lyckats hjälpa till inom äldreomsorgen. Med de ökade volymerna. Vi har lyckats få ordning på socialnämndens ekonomi. Och inom skolan så har resultaten inte varit bättre än någonsin. Utdelat på fullmäktiges bord så ligger en bok från Dagens Samhälle som heter Politikernas ekonomibok. Alexandra har suttit och läst och det står mycket spännande i den här. Bland annat så står det på sidan 27, sista stycket. Inte för att skolresultaten blivit bättre. Inte för att skolresultaten inte blivit bättre. Det har de. Haninges resultat i nationella prov har bättrats stort. Till exempel. Så ja, vi vet vad vi lämnar efter oss. Och satsningar. Det behöver man faktiskt göra, men det kan inte vara ett verktyg, ett medel att ha höga skatter. Det är inte likhetstecken med god kvalitet. Ja, Martina, jag vet också att ni vet vad har ni lämnat efter er. Ni har ju lämnat efter er en skola som inte kan konkurrera med andra kommuner. Haninge är ju känd att ligga sist i skolrankningen när det gäller skolsituationen. Det har ju varit så länge, det vet vi. Det vet vi alla som är här plus några till, hoppas jag. När det gäller bostadssituationen, det är också lite kallt. Det vet vi att det finns, det byggs några jättedyra som inte vem som helst kan flytta in. Inte minst det, så det finns jättemycket bostadsbehov. Framförallt hyreslägenheter. Det finns nästan ingen hyreslägenheter kvar i kommunen. Och det kan vi inte locka folk till kommunen. Om man vill vara attraktiv och locka folk till kommunen, det kan vi inte göra. För att man kan inte ha hyreslägenheter till sina anställda och så vidare. Jag tror att vi är överens att Haninge behöver bygga fler hyresrätter. Hoppas jag verkligen. Och det ser jag fram emot att den nya koalitionen ska bygga mer än vad ni har lyckats med 8 år. Det tycker inte det. Vi är inte överens, Martin, det vet vi. Men att skatt ska ju vara ett medel, inte ett mål. Så om vi bestämmer oss för att konkurrera mot andra kommuner, då måste vi kunna se till att kommunens välfärd är så att vi kan konkurrera mot andra kommuner. Martina Mossberg, Moderaterna. Nafi Silgin, det är verkligen fascinerande med den verklighetsbild du målar upp. Det byggs mer än någonsin.
och det byggs hyresrätter i Haninge kommun. Det byggs i Västerhaninge, det byggs här i Handen och det byggs i Vega hyreslägenheter. Sen byggs det även bostadsrätter och annat. Men ska vi fortsätta att verkligen ha en positiv utveckling, då behöver vi inte höja skatten. Vi behöver se till att vi får fler som är med och betalar skatt i den här kommunen. Så fortsätter vi att förbättra Haninge kommun. Och slutreplik på det skiftet, Matti Silvin, läs för det. Ja, återigen, det beror på vad man väljer att konkurrera i för att locka folk till Haninge. Väljer man konkurrera att sänka skatt, visst, vi har gjort på 8 år, men jag hoppas att nya koalitionen kan välja att höja kvaliteten i skolan och höja, bygga fler hyreslägenheter och bygga, satsa mer på välfärden för att kunna locka folk till Haninge. Det ska vara utgångspunkter också. Då var det slut på det replikskiftet och nästa talare i nästa replikskifte är Tobias Hammarberg, Folkpartiet. Tack. Ja, Nafi, det är väl så här att vi skiljer oss åt lite, eller ganska mycket. Eftersom jag då tror att jag inte vet bättre vad de ute på gatan, hur de vill spendera alla sina pengar. Jag har inte den kunskapen och jag tror jag har framfört det här någon gång tidigare. Jag skulle gärna ha det, för då skulle jag fatta väldigt, väldigt bra beslut här som kommunpolitiker och kunna motivera för mig själv att höja skatter eftersom jag då vet bättre. I det här fallet så kan jag säga så här, jag vet inte bättre vad människorna här utanför, vad de vill göra med alla sina pengar. Det vet jag inte. Därför så tycker jag att det finns en poäng i att försöka eftersträva en så låg skattenivå som är möjligt utan att göra avkall på kvalitet. Det finns en effektiviseringskraft. Det går att göra, absolut. Målet är inte en låg skatt. Målet är att människor ska få ökad frihet. Det vill säga, de får bestämma själva hur de vill använda sina medel. Det tycker jag är okej. Och där skiljer vi oss åt. Det är så. Ja, Tobias, det är bra att du också konstaterar att vi skiljer oss där. Så att, absolut. Målet är inte att sänka eller höja skatt. Målet är att ha ett bra välfärd så att vi kan använda de medel som finns. Sen, om du inte vet vad folk vill, med all respekt, jag vet inte heller. Är du beredd tillsammans med Vänsterpartiet att gå och fråga Haningeborna, hur vill ni? Vill ni ha en bättre skola, vill ni ha en bättre välfärd eller vill ni ha lägre skatt? Är du beredd, kan vi göra tillsammans den frågan till en folkomröstning i Haninge kommun? Då är Tobias Hammarberg, varsågod. Ja, det var väl något som vi frågade i september, kan jag tänka mig, ungefär. Några ville att vi skulle höja skatten och de kanske röstade för dig och några tyckte att vi skulle jobba för en sänkt skatt och de röstade på Folkpartiet eller Moderaterna kanske. Jag tror att vi fick ganska bra svar på den frågan redan tidigare, men frågan är, tycker jag, mycket, mycket större än så. Det är det här, kan vi veta vad människorna där ute vill använda sina pengar till? Kan vi alltid veta det? Är det inte så att vi borde föra över makt ifrån oss till dem istället för tvärtom? Det är i alla fall någonting som jag tycker är viktigt. Jag känner inte att jag har alla de svaren, utan jag vill att människor själva ska få ansvar för sina beslut i mycket, mycket högre grad. Det tror jag är mer lämpligt. Slutreplik i det här replikskiftet, Nafi Silvin, Vänsterpartiet. Ja, Tobias, du är inte första i världen som säger så. Det är klart, det är ett sätt att se på samhället. Vilket samhälle vill vi leva i? Vill vi ha ett samhälle, de som har råd ska ta hand om sig själva och strunta i resten? Eller vill du ha ett samhälle som ska vara solidariskt, som ska ha ett välfärd, som ska ha fungerande skolor och bostadsrätter, hyresrätter och allt det där? Eller
Jag hör från dig lite tydligt att du säger vi vill att samhället, de som har råd, ska klara sig. Vi ska inte lägga oss i. Punkt slut. Det är ungefär så du resonerar. Det är inte första. Det här är ju ett liberalism utan social ansvar du förespråkar här och nu. Alltså det här är ju... Du säger motsatsen till dig själv. Liksom. Du säger att jag vet inte vad folk vill och andra ska du säga att folk har röstat. Ungefär de har röstat på dig för att du inte vill höja skatten. Det är det du säger samtidigt. Och där men var det slut på det replikskiftet. Martin, efteråt finns det inga mer repliker. Då är nästa talare ner i Vasberg, Socialdemokraterna, kommunstyrelsens ordförande. Varsågod. Ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja. Det finns de som blir oroliga och det finns de som ägnar sig åt spekulationer i vad framtiden bär med sig. Och jag tror faktiskt att just den här frågan och med de erfarenheter som Haninge kommun har gemensamt. Och det finns personer i den här fullmäktigesalen som var med och som tog de här svåra besluten. Så kräver det nog ändå en viss mått av ödmjukhet när vi diskuterar skattefrågan. Och inte kleta på varandra olika sorters etiketter. Det vore främmande för mig att säga att vissa partier har som ett självändamål i varje givet läge att sänka skatten till vilket pris som helst. Och att det får liksom gå hur du vill med den kommunala verksamheten. Lika lite som det vore mig främmande att leta på andra etiketterna att jo då, här kan man höja skatten hur mycket som helst. Jag tror att det politiska samtalet faktiskt tjänar på att vi faktiskt vågar vara lite mer balanserade i vår diskussion när det gäller de här frågorna. Petter Stordalen, han uttrycker sig ibland så här att skatten är det pris vi betalar för den civilisation som vi vill ha. Och det är ju faktiskt precis utav just den orsaken som man faktiskt kan säga att det är väldigt svårt om man har det förhållningssättet att skatten är liksom ett mål i sig. Utan det handlar ju om den verksamhet som kommunen bedriver. Den offentliga service som vi ger invånarna. Vad ska det vara för kvalitet i skolan till exempel? Vad ska vi ha för kvalitet på våra äldreboenden? Det är klart att en kommun ska sträva efter att bedriva en så effektiv verksamhet som möjligt. Varje skattekrona ska användas på det mest effektiva sätt som det bara går. Men det innebär ju både naturligtvis en utmaning, men det innebär också stora möjligheter för oss. Jag tror inte att man ska vara så populistisk så att vi kletar på varandra olika skatteetiketter. Utan jag tror att faktiskt det politiska samtalet tjänar på ett mer balanserat sätt. Och som sagt, med beaktande av den historia som Haninge har, så tror jag, och jag ska också kommentera det här med att jag skriver i svaret till Tobias Hammarberg att samarbetskoalitionens hållning till mandatperioden framgår och presenterat i slutet av politisk plattform. Alltså skälet till det är att interpellanten har lite svårt att bestämma sig för ifall frågan är ställda till mig som socialdemokrat eller om de är ställda till som samarbetskoalitionen i någon mån. För att vi som sagt, vi har vår politiska plattform och det är den som gäller och där har vi en uttalad hållning. För oss socialdemokrater så är det klart att det löfte som vi tillsammans med Folkpartiet utställer är ett viktigt löfte. Men även Folkpartiet måste också se dels att de kommunala uppgifterna har ökat och dels att det inte är du och jag längre. Det är liksom inte Folkpartiet och Socialdemokraterna som styr. Hade det varit det så hade kanske diskussionen möjligtvis varit annorlunda. Så. Tack. Två med i Vasberg. Replik är begärd av Tobias Hammarberg i Folkpartiet. Tack. Vi pratar om spekulationer. Självklart, allting som handlar om framtiden handlar ju i någon form av spekulation. Vi kan ju inte alldeles säkert veta vad som komma skall. Däremot kan vi ju säga i vilken riktning som vi vill leda eller gå i framtiden. Så att, och det saknar jag nu, bland annat i det här svaret. Jag ser att ni säger varken eller. Och det är väl en skön inställning att inte våga eller inte vilja ta
färdas i framtiden, utan säga att det beror på. Jag skulle gärna sett att ni hade varit tidigare där och gett ett svar. Självklart så är det viktigt med kvalitet i vår välfärd. Det är inget snack om saker. Och det tror jag att vi kan se om vi tittar i kommunen. Så har vi på många, många områden en väldigt god kvalitet. Vi skulle naturligtvis kunna bli bättre. Självklart. Men finns det alltid en motsägelse mellan en sänkt skatt och högre kvalitet? Är det alltid så? Nej, jag tror inte det. Men jag tror fortfarande att vi klarar att titta på våra verksamheter och se hur kan vi förbättra dem utan att det ska behöva leda till att vi ska höja kostnaderna för kommunen. Eller kostnaderna i budgeten. Det finns att hitta olika saker där. Men som sagt, självklart står vi inför utmaningar. Vi måste se, till exempel det vi har diskuterat halva kommunfullmäktige tidigare. Hur ska vi vrida till de bitarna? Och där kan jag säga att jag är lite besviken över kommunfullmäktige att inte titta på en sån sak. Hur vi kan få ut mer ur vår verksamhet vad gäller mottagning av flyktingar och så vidare. Men för samma skattekronor eller lägre. Och då lämnar jag över ordet till Meri Vasberg, Socialdemokraterna. Ja, ordförande och fullmäktigeledamöter. Sänkt skatt och högre kvalitet behöver inte vara varandras motsatser. Nej, det tror inte jag heller nödvändigtvis att det måste vara, med tillåtelse och en liten filosofisk utvikning. Men av det skälet kan man också undra vad det var som gjorde att det var så svårt för den tidigare majoriteten att i så fall göra det som och vi socialdemokrater då föreslog att man skulle ta fram en handlingsplan när man ville sänka skatten, vilket inte nödvändigtvis behöver vara något fel på, men just för att kunna sänka upp kvaliteten. Och det visade sig vara en helt omöjlig uppgift då, och jag vet inte vad som skulle ha gjort den omöjliga uppgiften helt plötsligt möjlig då. Och som sagt, frågorna är fortfarande så att de är lite oklart om de är ställda till mig i egenskapet av socialdemokrat eller som kommunstyrelsens ordförande för samarbetskoalitionens räkning. Och det gör att jag tycker nog att vi här i kommunfullmäktige i någon mån kanske ska hålla oss lite för goda för att skissa på varandra olika etiketter. Men jag tror faktiskt att det handlar till syvende och sist om vilken verksamhet som vi vill ska bedrivas. Och jag tror att även Tobias Hammarberg och Folkpartiet inser att det handlar inte egentligen om att kommunpolitiker ska tillskansa sig ett inflytande över kommuninvånarnas alla pengar. Och att det handlar om att vi som kommunpolitiker alltid vet bäst. Men däremot är det så att i många frågor så är det faktiskt rationellt med stordrift. Skola är ju ett sådant exempel faktiskt. Där om var och en skulle betala för sin egen utbildningsplats, då vet vi hur samhället skulle se ut, vilken utveckling skulle ha. Och jag tror inte att det är det som Folkpartiet heller ger uttryck för. Sen är jag glad att vi delar den ambitionen att se till att vi ska bedriva en så effektiv verksamhet som möjligt. Och är det möjligt så är inte vi främmande för att sänka skatten. Så är det. Det är en pragmatisk hållning som inte är ny. Och då går ordet över till Tobias Hammarberg, Folkpartiet. Ja, först då, bara för att du återkommer till det här med om den är oklart om det är hur den är ställd frågan. Om jag läser rubriken, interpellation från Tobias Hammarberg, Folkpartiet, det är kommunstyrelsens ordförande. För mig är det ganska klart. Sen vilken hatt, om du tycker att det spelar roll vilken hatt du tar på i det läget när du svarar, så ja, det är något som vara. Men jag tror att du skulle kunna välja där och svara mer på antingen häst eller som då det största partiet och ledare för den koalition som styr. Ja, är jag nöjd med det här? Tack. Slutreplik, Meri Vasberg, Socialdemokraterna. Tack, ordförande och Tobias Hammarberg. Jag tycker att det har varit ett intressant samtal, skulle jag snarare vilja säga, än en debatt när det gäller skattefrågorna och synen på skatten. Skälet till att jag återkommer till den där frågan om den var ställt i vilken egenskap, det handlar just om påtalandet om att jag också redogör för inte bara Socialdemokraternas hållning utan också för samarbetskoalitionens hållning, vilket kanske finns vissa nyansskillnader i ändå. Och jag tycker att
Det väsentliga handlar faktiskt om att vi som förtroendevalda alltid måste väga behovet av resurser i den offentliga verksamheten för till exempel skolomsorg gentemot kommuninvånarnas privata ekonomi. För det handlar om att kunna bedriva bra, effektiv verksamhet på ett rationellt sätt. Och det tror jag att vi har goda förutsättningar att kunna göra tillsammans i Haninge framöver. Men tack för ett intressant samtal. Och där var debatten avslut och det finns ingen mer på talarlistan. Fullmäktige att gå till beslut. Svaret är ja, och då finns det bara ett förslag till beslut och det är att interpellationen är besvarad. Eller blir fullmäktige för beslut? Ja. Ja. Thank you.